Vi får lyssna till julevangeliet. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud: "Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem som han har utvalt." När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och det som Herren har låtit oss veta." De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var som det hade sagts dem. Thank you.
Så har vi återigen fått höra den grundläggande berättelsen om hur det var människa när Jesus föds i ett stall. Den här julen så kommer jag få uppleva välsignelsen och fira jul tillsammans med en som vet vad julevangeliet handlar om i grunden. Jag kommer att få träffa lilla Lova som bara är några få månader, det är mitt barnbarn. Och när jag håller i henne och ser henne rakt in i ögonen och hon ser mig rakt in i ögonen. Och när jag får lukta på hennes huvud och vi tittar på varandra. Då ser jag en människa som egentligen bara kan två saker och ge och ta emot kärlek. Hon bär liksom på julevangeliet i hela sin person. Precis som alla små människor gör. Hon ser mig rakt in i ögonen så når den blicken ända in. Bortanför alla dessa hämningar och rädslor och där man liksom blir lite osäker. Når ända in. Där också jag kan ge och ta emot kärlek. Och så kommer det vara med alla människor som jag möter under julhelgen. När jag går på stan eller kanske går och handlar i affären. Var och en där inne har kvar den där förmågan att ge och ta emot kärlek. Och det kan vara ganska gömt ibland. För ganska ofta är vi lite hämmade eller rädda. Men i välsignade stunder kan det komma fram. Gud valde att komma till jorden och födas som människa. Att visa att vi är hans avbilder. Var och en av oss. Att vi har den förmågan. Jesus blev människa, en sån som du och jag. Och när vi ser varandra så får vi bli påminda om vilka vi är. Under andra världskriget så var en alldeles förfärlig tid. När man kunde tänka sig att ingen skulle vilja se till att det var fler barn. Det var istället tvärtom. Det föddes fler barn. För vårt behov av kärlek var så stort. Och vårt behov av att få uppleva hopp var så överväldigande. Så har det varit i alla stora kristider. Varje barn är i sig ett hopp om hela mänskligheten. Det lilla barnet rymmer en hel värld. Och det lilla barnet ryms i en hel värld. Jesus kom till oss för att visa på hopp och kärlek och för att ge oss tro. För att vi skulle kunna fortsätta att leva tillsammans och vara människor. Och ge och ta emot kärlek. Så låt oss den här julen, den här julen i pandemins tid, vara en tid när vi inte riktigt kan kramas eller komma varandra nära. När vi kanske inte ens kan mötas. Men det är ändå när vi letar där inne i oss. När vi söker i vår bön. Ändå kan ta kontakt med varandra. Se varandra på olika sätt. Höras. Och göra precis som lilla Lova och alla andra bebisar. Ge och ta emot kärlek. Det som hela julevangeliet handlar om. Här är stillhet och tystnad. Nu när marken färgats vit. Från den trygga gamla kyrkan klingar sången ända hit. Jag har stannat vid vägen för att vila mig ett tag och bli fångad i det gränsland som
Tänder ett ljus för tro. För tro på morgondagen. Och en tro som bär också när livet brister. Där misströstan finns, låt oss få komma med hopp.
tänder ett ljus för kärleken. I varje hjärta, Gud, armt och mörkt, sänd din kärlek, den som upprättar och helar. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.